Gelding på nytt. Laddar bössan. En parad Joel Otén och så ligger bollen fri. Tas på Sajkben, men Neftjanik behåller den, skjuter. Seven på mig här. Det känns som att det är ju liksom, det kommer att hända saker. Bra kvalitet på allt grabbarna gör på plan. Erik Pettersson och så är det mål! 1-0 Sandviken. Erik Pettersson säger snart 22 minuter av första halvlek. Och så sitter den och det är 2-0 till Sandviken efter 22 minuter på lag. Härligt att titta på det. Так, не торопясь, Мосбе пару кругов вокруг нефтяника сделал. 3-0 Sandviken och en lite annorlunda. Alla håller andan. De flesta här. Så kommer ett skott som sitter. Юрий Викулин забивает. Викулин på höger hörna. Oj, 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 Janis. Det sitter tvåan. Som jag sa till dig, du sa någonting om Janis Befus. Jo då, vi kommer att få se. Sajt på bort bollen. Sajt på bort bollen. Bra skott på hörnan annars. Ny hörna. Vilda på. Inte med sig den. Jo då, det får han. Här kommer han. Och så skjuter han. Och så räddar Rysen. En ny World Cup-final efter en match igen av en enorm kämpainsats. Och lyckas reda ut den här ryska orkanen som kom i slutet av den andra halvleken. Sandviken. Jag finner inga ord. Hatten av. Ja. Så är det bara. Jag trodde att nu blir det tufft, men de redde ut det igen mot Neftjanik.